Tjena, jag heter Kalle Falen. Jag fick C-kontrakt när jag var 14 år. Tjena, jag heter Jay Smith och jag fick skivkontrakt när jag vann Svenska Idol. Och ifall någon av er har funderingar om musikbranschen och hur den fungerar så tycker jag ni ska komma till Musik och Talang i Vasa 24 september. Be there. Ja, be there.